Jag har blivit inbjuden att komma hit och berätta lite grann om Wallerssamlingen, Biblioteca Walleriana, som finns vid Uppsala universitetsbibliotek. Denna gigantiska samling som består av cirka 20 000 böcker donerades till Uppsala universitetsbibliotek 1950 och betraktades då som en av de bästa och största bokhistoriska samlingarna inom medicinhistoriskt område som ihopsamlats av en privatperson. Den person som hade fått ihop den här samlingen, han hette Erik Waller, var kirurg, verksam större delen av sitt liv i Västergötland. Och 1950 så donerade han denna sin gigantiska boksamling till Uppsala universitetsbibliotek. Det är omöjligt att på ett föredrag på cirka 40 minuter göra den här samlingen rättvisa. Hur ska man kunna berätta om alla rikedomar och skatter som finns i denna fantastiska samling på så kort tid? Nej, det är inte möjligt. Så jag har i mitt föredrag istället bestämt mig för att koncentrera mig på fyra företeelser som jag tycker är karakteristiska för den här boksamlingen. För det första, att det finns en enorm mängd sällsynta och ytterst sällsynta böcker i den här samlingen. Det är ett fantastiskt fenomen. För det andra, att det finns en så stor mängd böcker i den här samlingen som presenterar företeelser och nyheter i den medicinska världen för första gången. Inte så konstigt kanske i en sån här samling, men oerhört charmerande. Och för det tredje, att det finns en så stor mängd böcker i den här samlingen som innehåller ägaranteckningar eller proviensnotiser skrivna ofta av idag oerhört kända personer. Och för det fjärde, att det finns en så stor mängd utgåvor av vissa enskilda författare i samlingen som gör att man kan få ett helt författarskap. Och alla utgåvor som finns av det här författarskapet, de finns i den här samlingen. Sen kommer jag dessutom att avsluta mitt föredrag med att berätta lite grann om den särtryckssamling som egentligen hör till Wallerssamlingen men som inte finns med i den ursprungliga katalogen och som alltså de flesta inte känner till. Dessutom ska jag nämna de mängder av brev och dokument som finns i Wallers boksamling som dokumenterar hur Waller köpte de här böckerna. Hans korrespondens med antikvariatsbokhandlare, räkningarna han fick och hans egna diskussioner med försäljarna om de här böckerna som han var intresserad av att köpa och som han för det mesta också sen köpte. Det är i stort sett allt.